Strategi 2018 till 2020. Finlands Röda Kors hjälper nära dig. Strategin drar upp riktlinjerna för Finlands Röda Kors verksamhet. Vårt tema för såväl strategin som för de närmaste tre åren är hjälper nära dig. Vi vill betona att Röda Korset framförallt är en beredskapsorganisation som är redo att hjälpa i samband med katastrofer, kriser och olyckor. Varje avdelning, även den minsta, är redo att hjälpa. Strategin består av fyra huvudmål. Effektiva hjälpinsatser här hemma och ute i världen. Hjälparbete i plötsliga olyckssituationer och kriser bygger på arbete i vardagen, på en kontinuerlig närvaro och beredskap. Vi vill ha en effektiv beredskap för snabb respons på olyckor, kriser och katastrofer i Finland och ute i världen. I samband med olyckor och kriser agerar vi planenligt och snabbt och utnyttjar hela organisationens resurser. Vi vill att det dödsfall, förluster och skador som katastrofer, kriser och plötsliga olyckor orsakar minskar. Vårt mål är att människor och samhällen återhämtar sig bättre. Vi bygger upp en stark gemenskap och främjar välmående och ett tryggt liv. Vi stärker tryggheten i vardagen och respekt för mångfald och olikhet. Vi vill att människors aktivitet i lokalsamhället ökar och att den sociala delaktigheten och inflytandet i lokalsamhällena stärks. Vi vill att människor har god beredskap att hjälpa och mod att göra det. Riskerna för olyckor minskar och människor, gemenskaper och lokalsamhällen har bättre förutsättningar att klara av oväntade situationer. Vi främjar välmående och hälsa. Vi önskar att människors förmåga att sköta om sin och sina närståendes hälsa och välbefinnande förbättras och att skillnaderna i hälsa minskar. Ensamheten i Finland minskar. Vi är ett stöd för invandrare och integration. Vi främjar likabehandling och engagemang mot rasism och diskriminering. Tillsammans utvecklar vi ett mångkulturellt lokalsamhälle. Vi vill att invandrare får vara en del av det finländska samhället. Modig påverkare för humanitet med sakkunskap. Vi lyssnar till människor i behov av hjälp och stärker deras röst. Vi vill att beslutsfattarna fattar beslut som underlättar hjälpbehövande människornas liv. Vi försvarar humanitet. Vi vill att de medmänskliga värderingar i samhället stärks. Vi vill att Röda Korsets principer är kända i breda kretsar. En attraktiv frivillig organisation som förnyar sig själv. Vi är bra för medlemmar, volontärer och anställda. Vi vill att Finlands Röda Kors frivillig verksamhet är inspirerande och anpassar sig efter förändringar i livssituationer. Vi vill vara en ypperlig och eftertraktad arbetsplats där de anställda mår bra. Fungerande avdelningar tar hand om varje volontär. Vi har ett aktivt nätverk av avdelningar i hela landet. Transparens i beslutsfattande och god förvaltning tryggar pålitliga hjälpinsatser i alla situationer. Vi vill att finländarna litar på Röda Korsets förmåga att hjälpa. Enhetlig planering, utvärdering och uppföljning av verksamheten stöder våra insatser på alla organisationsnivåer. Röda Korsets strategi är en strategi som hela organisationen har godkänt och som vi alla har i uppgift att förverkliga. Vi utvecklar vår verksamhet kontinuerligt och utvärderar den alltid enligt behov av hjälp. Vi vill ha en balanserad ekonomi inom alla organisationsenheter. På så sätt gör vi vårt hjälparbete möjligt. Vi vill önska dig varmt välkommen till nästa treårsperiod. Tack för att du är med! Finlands Röda Kors 2018 till 2020. Hjälpare nära dig.